Jagger är en upplevelse vad man kan göra. Det blir bättre när man är med den här. Jagger är en kutta styrer mig i spel. Vulvaen, det är mitt rulle med bort här. Jagger är en upplevelse vad man kan göra. Men gå där och bara, det är shit! Jagger!